loro qui per il salmo medico. Till med Eukaristin tillsammans med broder Staffan och fader Håkan. Vi får samsas lite om utrymmet och försöka hålla linjerna flytande vid den heliga kommunionen. Vi börjar som vanligt med att bekänna vår synd och skuld. Jag bekänner inför Gud allsmäktig och er mina bröder och systrar att jag har syndat i tankar och ord, gärningar och underlåtelse genom min skuld, min egen stora skuld. Därför ber jag den saliga, alltid rena Jungfru Maria, alla änglar och helgon och er mina bröder och systrar att bedja för mig till Herren vår Gud. Gud allsmäktig förlåte oss våra synder i sin stora barmhärtighet och för oss till det eviga livet. Amen.
Kapitlet. Herrens ord kom till mig och han sade: förrän jag danade dig i moderlivet utvalde jag dig, och förrän du utgick ur moderskötet helgade jag dig. Jag satte dig till en profet för folken. Men jag svarade: ack Herre, se, jag förstår inte hur jag ska tala, till jag är för ung. Då sade Herren till mig: säg inte jag är för ung, utan gå stad vart jag än sänder dig och tala vad jag än befaller dig att säga. Frukta inte för människor, till jag är med dig och jag vill hjälpa dig, säger Herren. Herren räckte ut sin hand och rörde vid hans mun, och Herren sade till mig:
Se, jag lägger mina ord i din mun. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Herren är mitt ljus och min frälsning. För vem skulle jag frukta? Herren är mitt ljus och min frälsning. För vem skulle jag frukta? Herren är mitt lysvärde. För vem skulle jag rädas? Herren är mitt ljus och min frälsning. För vem skulle jag frukta? Ett har jag begärt av Herren, därefter traktar jag, att jag må få bo i Herrens hus i alla mina livsdagar och få skåda Herrens ljuvlighet och betrakta hans tempel. Herren är mitt ljus och min frälsning. För vem skulle jag frukta? Ty han döljer mig i sin hydda på olyckans dag. Han beskyddar mig i sitt käll, han för mig upp på en klippa. Herren är mitt ljus och min frälsning, för vem skulle jag frukta? Mitt ord är i mitt hjärta, söker mitt ansikte. Ja, ditt ansikte, Herre, söker jag. Fördölj inte ditt ansikte för mig. Herren är mitt ljus och min frälsning. För vem skulle jag frukta? Driv inte bort din tjänare i vrede, du som har varit min hjälp. Förskjut mig inte, överg mig inte, du min frälsningsgud. Herren är min ljus och min frälsning, för vem skulle jag frukta? Visa mig, Herre, din väg och led mig på en jämstig, och övergiv mig inte på grund av dem som förföljer mig. Herren är min ljus och min frälsning, för vem skulle jag frukta? Jag har läst den på andra. Andra läsningen ur den heliga aposteln Paulus brev till Filipperna. I sanningen räknar jag allt såsom förlust mot det som är långt mer värt. Kunskapen om Jesus Kristus, min Herre. Till det för hans skull som jag har förlorat allt sammans. Och nu räknar jag det såsom avskräde för att jag må vinna Kristus och förbi honom. Inte med min egen rättfärdighet som när man håller lagen. Utan med den rättfärdighet som kommer genom tro på Kristus. Rättfärdigheten av Gud på grund av tro. Ty jag vill lära känna honom och hans uppståndelses kraft och bli delaktig i hans lidanden och bli honom lik genom en död som hans, för att jag ska kunna nå fram till uppståndelsen från de döda. Inte som om jag redan hade vunnit detta eller redan hade blivit fullkomlig. Men jag far efter att vinna det, eftersom jag själv har blivit vunnen av Kristus Jesus. Jag, mina bröder och systrar, jag menar inte att jag redan har vunnit detta, men ett gör jag. Jag glömmer det som är bakom mig och sträcker mig mot det som ligger framför mig. Och jag jagar mot målet för att få den segerlön som ligger framför oss genom Guds kallelse på en högre nivå i Kristus Jesus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Halleluja. Halleluja, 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 halleluja.
har bestämt att ni ska gå ut och bära frukt, frukt som består. Halleluja! Jesus omkring i alla städer och byar och undervisade i deras synagogor och predikade evangelium om Guds rike och botade alla slags sjukdomar och all slags skröplighet. När han såg folkskarorna ömkade han sig över dem eftersom de var så illa medfarna och uppgivna, lika får som inte har någon herde. Därför sade han till sina lärjungar: skörden är stor men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Så lyder Herrens evangelium. Lovad vare du, Kristus. Brother Marcus, what do you ask of the Lord and of His Holy Church? I ask that by professing the rule and life in the Third Order Regular of St. Francis of Assisi, I may be able to follow the teaching of our Lord Jesus Christ, and with His holy operation, follow in His footsteps all the days of my life. Thanks be to God. My trusty translator, we began the celebration with you praising God in the Swedish language. Vi börjar gudstjänsten med att lova och prisa Gud på det svenska språket vid gudstjänstens början. You ask for His mercy through the Greek language. Men egentligen så ber vi om hans barmhärtighet på grekiska kyrieleison. You praised him for his glory in Latin. Vi lovprisade honom för hans ära i latin. And now because of my limitations, you have English. Men på grund av mina begränsningar så får ni engelska. Our Holy Father, Pope Francis, vår helige fader, påven Franciscus, has over and over again repeated that har upprepat that the life blood of the gospel, att evangeliets livsblod, is charity and kindness. Caritas, kärlek och mildhet. And he, as you know, became Pope and was installed on the solemnity of Saint Joseph. Och han blev vald som påve och blev installerad på den helige Josefs fest. And he used Joseph as an important example. Och han använde den helige Josef som ett viktigt exempel. Joseph
was a good Jewish boy. Josef var en god jude. He had a profession. Han hade ett yrke. Financial security. Han skapade ekonomisk trygghet. And he had a plan. Och han hade en plan. And his plan was to build his own family with this young woman from Nazareth. Och det var hans plan att bygga en familj med denna unga kvinna Maria från Nazaret. And then came this mysterious pregnancy. Och sedan kom denna mystiska havandeskap. And the only thing he knew, och det enda han förstod, he was not the father. Var att han inte var fadern. So reason dictated to him, alltså förnuftet lät honom begripa, that he had to stop the plan. Att han måste överge sin plan. And then faith comes in. Men sedan kommer vi till trons roll. Reason can only take us so far. Förnuft kan bara föra oss en viss del. And this is what the church talks about when it talks about faith and reason. Och det är det som kyrkan talar om när hon presenterar tro och vetande. And as we know, through faith, not through reason, Joseph found his vocation. Det var genom tron, inte genom förnuft, att Jesus egentligen fann sin kallelse. But he had to surrender a plan he had previously made based on reason. Men han fick överge en plan som han tidigare hade gjort på grundval av förnuftet. And he had to actually become the plan that God inspired. Ja, man kan säga han blev planen. This is a vocation. Det är vad vi menar när vi talar om en vocation, en kallelse. All baptized Christians have one vocation. Alla döpta kristna har en enda kallelse gemensamt. To become a loving woman or a loving man. För att bli en kärleksfull man eller en kärleksfull kvinna. But how we do it varies. Men hur vi åstadkommer det varierar. Most of you, the normative way, is to find a man or a woman to share your life with in the sacrament of marriage. För majoriteten är vägen att hitta en man eller en kvinna och gifta sig med henne eller honom. Your salvation is with your husband or with your wife. Och själva frälsningen ligger i detta att vara tillsammans med sin man eller sin kvinna. This is the normative. Det är den normativa, den vanliga vägen. What we celebrate today is not normative. Vad vi firar idag är ovanligare. But it has the same end. Men det har samma slutmålet. Marcus has to be transformed into a loving man. Marcus också måste förvandlas till en kärleksfull man. And just like St. Joseph, it won't be achieved by reason alone. Och som med den helige Josef kan han inte uppnå det enbart genom förnuft. We begin living our life in faith. Vi måste börja med tro. And so our celebration today is one of
affirmation, of affirming. Därför kan vi säga att firandet idag är att affirmera, att bekräfta. A gift. Affirming a gift. Affirming a gift. Affirming en gåva från Gud. What's the common proper response to when someone gives you a gift? Ja, jag frågar, vad är den gängse gensvar när man får en gåva? What? Grazie, thank you, yes. Ja, man säger ju tack. To become a loving person, you have to live in gratitude. För att bli en älskande person, en kärleksfull person, måste man leva i tacksamhet. By being grateful, you understand you are not the source of the gift. När man är tacksam, då förstår man att man är själv inte gåvans källa. Ego can be a tough master. Det är inte lätt om man har som mästare sin ego, sitt jag. So by recognizing through thankfulness, alltså erkänner man genom tacksägelse, the source of the gift, att gåvan har en källa. It continually challenges us to live a charitable life. Och då får vi en utmaning att leva genom hela livet kärleksfullt. Your first gift to Marcus, er första gåva till Marcus, is to support him in his way of trying to become a loving man. Är att stödja honom på det sättet han har valt att bli en kärleksfull man. And so, in the name of our order, I thank you. Och i vår ordens namn tackar jag er alla. I am very grateful that you have the endurance to put up with these tight quarters. Jag är mycket tacksam för det första att ni har den uthålligheten att ni nöjer er med det trånga utrymmet. And I thank you ahead of time as we continue the celebration in the backyard. Och jag tackar i förväg att vi får fortsätta med vårt firande i trädgården bakom huset. And as we continue now in this ritual, och då vi fortsätter nu med ritualet, we are praying the highest form of prayer we can, a prayer of thanksgiving. Vi ber den högsta formen av bön som människan är förmögen till, tacksägelse. And that, of course, again we use the Greek word Eucharist. And we använder det grekiska ordet Eucharistin. And so as we continue, I ask you to carry the spirit of thankfulness. Thankfulness for knowing the friars, thankfulness for their, you knowing them and they knowing you, and most especially this day for the gift of Marcus. Och jag ber att ni bevarar tacksamheten för bekantskapen med bröderna, att de får lära känna dig och att ni alla också lär känna Marcus. Thank you. My dear brother, although you have already been consecrated to Jesus Christ and have died to sin through your baptism, are you now resolved to consecrate yourself more closely to God by the bond of solemn profession in our seraphic order? I am. Are you resolved with the help of God's grace to embrace the same life of perfect chastity, obedience, and poverty which Saint Francis of Assisi, following in the footsteps of Jesus Christ,
and of the Blessed Virgin Mary, chose for himself and his brothers, and to persevere in it forever. I am. Are you resolved to strive continuously and steadfastly for the perfection of love for God and neighbor by fulfilling perfectly the precepts and counsels of the gospel and of our holy rule? I am. Are you resolved with the help of the gifts of the Holy Spirit to spend the whole of your life generously in the love of your brothers and sisters and in service of the people of God for the sake of Jesus Christ, who came not to be served, but to serve? I am. Are you resolved to serve the Lord in poverty and humility as strangers and pilgrims in this world, and to be subject to his church as our seraphic father was submissive and enjoined the same upon his followers? I am. Are you resolved with the help of God to embrace the love, the poverty, which our seraphic father loved most dearly and enjoined upon his followers? I am. May God, who has begun this work in you, bring it to fulfillment before the day of our Lord Jesus Christ. My brothers and sisters, let us pray to Almighty God that through the intercession of the saints of our seraphic order and all the saints of the church, we may in his love bless with his grace our brother Marcos, whom he has called to perfection following Jesus Christ, and with loving kindness strengthen him in his holy purpose. Psalm Litania number 127, Edmund Trigoquir. Bid for us.
Antonios of Padua, Vidica Bernardinos, Vidica Didacus, Vidica Petros of Alcantara, Vidica Felix, Vidica Pascal, Vidica Franciscus of Solano, Vidica Lawrence of Brindisi, Vidica Joseph of Copertino, Vidica Johannes Joseph, Vidica Leonardo, Vidica Conrad Partsam, Vidica Louis, Vidica Eliezer, Vidica Conrad Piacenza, Agnes of Assisi, Vidica Colette, Vidica Catalina Bologna, Vidica Veronica, Vidica Elisabeth of Ungern, Vidica Rosa of Viterbo, Vidica Maria Francesca of the Heiliga Soren, Vidica Margareta Cortona, Vidica Alla Heiliga, God, grant that this our brother to do for your sake what he knows to be your will, and ever to live what is pleasing to you,
so that purified and enlightened interiorly and enkindled by the fire of the Holy Spirit, he may be able to follow until death in the footsteps of your Son, our Lord Jesus Christ, and by your grace alone come to you, Most High, who live and reign in perfect Trinity and simple unity, and dwell in glory, Almighty God, forever and ever. Amen. And so now I would ask Brother Marcus to come and to sign his book. First we're going to profess. Profess first. Manad genom Guds ingivelse att efterleva evangeliet allt närmare och följa i vår Herres Jesu Kristi fotspår och till den allra heligaste treenighetens pris och ära lovar jag, broder Marcus, med fast tro och stadig vilja och med mina händer mellan dina, fader Nikolas, och inför bröderna här närvarande och bedyrar högtidligt inför Gud, vår helige och allsmäktige fader, att jag ska leva hela mitt liv i lydnad, fattigdom och kyskhet och försäkrar att jag troget kommer att iakttaga levnadssättet och ordensregeln för bröderna och systrarna av den helige Franciscus av Assisi reguljära tredje orden för botgörare, vilken tillsammans med våra konstitutioner bekräftades av påven Johannes Paulus den andre. Därför överlåter jag mig av hela mitt hjärta till detta brödraskap, att jag måtte genom den heliga andes verk, den saliga och alltid rena jungfru Marias föredöme, den helige Franciscus av Assisis och alla helgons förbön och med mina medbröders hjälp uppnå fullkomlig kärlek i tjänst åt Gud, åt kyrkan och åt alla människor. And brother, I promise you in the name of the church and in the order, if you live this profession, you will have eternal life. Amen. Father in heaven, source of all holiness, creator of the human race, your love for us was so great that you gave us a share in your own divine life. Neither the sin of Adam nor the sins of the whole world could alter your loving purpose. In the dawn of history, you gave us Abel as an example of holiness. Later, to your beloved Hebrew people, you raised up men and women graced in every virtue. Foremost among these stands Mary, the ever-virgin daughter of Zion. From her pure womb was born Jesus Christ, your eternal word, the Savior of the world. You sent Jesus, Father, as our pattern of holiness. He became poor to make us rich, a slave to set us free. With love no words can tell, he redeemed the world by his paschal mystery, and won for you the gifts of the Spirit to sanctify his church. The voice of the Holy Spirit has driven countless numbers of your children to follow in the footsteps of your Son. Among these, you raised your servant Francis from Assisi, who professed evangelical holiness, so that at the command of Christ crucified, he might in himself and his brothers repair the church, your dwelling, and renew it throughout holiness of life. Therefore, look upon our brother Marcus, whom in your providence you have called to follow the poor, humble Francis, lover of the cross. Pour into him the fullness of the sevenfold Spirit, so that what he has professed today with joy and gladness through your giving, he may, with divine assistance, observe faithfully to the end.
May he be firmly established in true humility. May he be inflamed with love for Jesus Christ and a compassionate love for his brothers and sisters. May he prefer nothing to the commands of your obedience. May he follow highest poverty and gird himself with the virtue of patience, and not to extinguish the prayer, the spirit of prayer and holy devotion. May he build up your church by the holiness of his own life and advance the salvation of the world and stand as a sign of blessing that art to come. Holy Father, protect and guide this servant of yours at the judgment seat of your Son. Be yourself his great reward. Give him the joy of vows fulfilled, made perfect in love. May he rejoice in the communion of your saints and praise you forever in their company. We ask this through Christ our Lord. Amen. Okay. Now. Tag emot de gåvor och de böner som vi frambär idag för din tjänare som idag avlägger sina första löften. Stärk hans föresats med din nåd så att den bär rik frukt genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Herren vare med er. Och med din ande. Upplyser hjärtan. Vi har uppgiften till Herren. Låt oss tacka och lova Herren vår Gud. Det är till varje korrekt. Ja, sannoliken är det tillbörligt och rätt att vi tackar och lovar dig alltid och överallt, helige Fader, allsmäktige, evige Gud, genom Jesus Kristus, vår Herre. Han sköt upp som en fullkomlig telning ur en helig stam när han föddes av den rena jungfrun Maria. Saliga kallade han dem som har rena hjärtan, och hans eget liv är en bild av den sanna renheten. Före allt annat ville han utföra din vilja. För vår skull blev han lydig ända till döden och frambar sig själv som en välluktande offer till dig. De som här på jorden lämnar allt för att söka dig, dem helgar han till att tjäna din majestät, och lovar dem en skatt i himmelen. Därför prisar vi dig med alla änglar, med alla helgon. Vi stämmer in i den stora lovsången till din ära. Amen.
I sanning helig och med rätta prisas du av hela din skapelse till genom din son, vår Herre Jesus Kristus, och den helige Andes verk blir allting helgat och får liv. Du upphör inte att samla folk åt dig, för att från solens uppgång till dess nedgång det rena offret skall frambäras till ditt namn. Därför, Herre, bönfaller vi dig ödmjukt, helga genom samma ande de gåvor som vi burit fram och viger åt dig, så att de blir din sons, vår Herres Jesu Kristi, kropp och blod. Ty på hans uppdrag firar vi detta mysterium. I den natt då han blev utlämnad tog han brödet, välsignade och tackade dig, bröt det och gav åt sina lärjungar och sade: tag och ät härav alla, till detta är min kropp som blir utgiven för er. Likaså tog han efter måltiden kalken, välsignade och tackade dig, gav åt sina lärjungar och sade: tag och drick härav alla, till detta är mitt blods kalk, det nya och eviga förbundets blod, som blir utgjutet för er och för de många till syndernas förlåtelse. Gör detta till min åminnelse. Trons mysterium. Himmel förkunnar i Herren, och din uppståndelse bekänner vi, till dess du återkommer i härlighet. Herre, till åminnelse av din sons frälsningsbringande lidande, av hans underfulla uppståndelse och himmelsfärd, och i väntan på hans återkomst, tackar vi dig och frambär åt dig detta avgivande och heliga offer. Vänd din blick till din gåva, den gåva din kyrka frambär, och se i den det offerlamm som enligt din vilja försonat oss med dig. Och låt oss som mättas med din sons kropp och blod bli fyllda av hans helige ande, och så i sanning vara en kropp, en ande i Kristus. Må han fullkomna oss till en evig gåva åt dig, så att vi en gång kan ta arvet i besittning tillsammans med dina utvalda,
i synnerhet den allra saligaste jungfrun, Guds moder Maria, den salige Josef, hennes brudgum, dina saliga apostlar och ärorika martyrer, den helige Franciscus, den helige Klara och alla helgon, genom vilkas förbund vi kan lita till din ständiga hjälp. Vi ber dig, Herre, låt denna vår försoningens offergåva bringa hela världen fred och välgång. Vi fäst din kyrka i tron och kärleken under sin pilgrimsfärd på jorden, i gemenskap med din tjänare, vår påve Franciscus, vår biskop Anders och hela biskopskollegiet, alla präster och diakoner och hela det folk som du har vunnit åt dig. Lyssna till din familj som enligt din vilja står här inför dig. Fader, församla din barmhärtighet alla dina skingrade barn på vår jord. Vi ber för våra avlidna bröder och systrar och för alla som levt till ditt behag och nu har lämnat världen. Ta emot dem i ditt rike, där vi hoppas att tillsammans evigt få mättas av din härlighet. Genom Kristus vår Herre, genom honom skänker du allt gott åt världen. Genom honom och med honom och i honom tillkommer dig Gud Fader allsmäktig i den helige Andes enhet, all ära och härlighet i alla evigheters evighet. Amen. Frälsarens befallning och vägledd av hans gudomliga undervisning våga vi säga. Fader vår som är i himmelen, helgat varje ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja Jesus Kristus, du som sa det till dina apostlar, frid lämnar jag efter mig åt er, min frid ger jag er. Se inte till våra synder utan till din kyrkas trohet, och giv henne fred och enhet efter din vilja, du som lever och råder i evigheters evighet. Amen. Herrens frid vare alltid med er. Och med din ande. Låt oss utväxla fridshälsningar. Herren frid vare med dig och med din ande. Herren frid vare med dig. Herren frid vare med dig. Oh.
Se, Guds lam som borttager världens synder, salige de som är kallade till lammets måltid. Kristi kropp bevare mig till det eviga. Amen. Kristi blod bevare mig till det eviga. Amen. Kristus välsigne dig nu och alltid. Amen. Kristi kropp och blod.
Den som gör Guds vilja, han är min broder och min syster och min moder. Låt oss bedja. O Herre, låt dessa heliga mysterier skänka oss glädje och kraften att troget utföra den uppgift som du har givit oss. Och låt dessa dina tjänare och tjänarinnor fritt och villigt ställa sig till ditt förfogande genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Som jag tror alla förstår så är det nu en festmåltid utanför huset och alla är hjärtligt välkomna. Jag ska be vår minister general Nicholas att ge oss alla välsignelsen. Kanske Marcus kan komma fram för altaret och vi kan få det säkert på engelska, Gud förstår. The Lord be with you. And with you. May the Lord bless you and keep you. May he let his face shine upon you and be gracious to you. May he look upon you in his mercy and give you his peace. And may Almighty God bless you, he who is Father, Son, and Holy Spirit. Amen.